Ja. Välkomna till det andra avsnittet av Aspark Kronoberg efter sommaruppehållet. Är det va? Ja, stämmer. Just det. Liten paus förra veckan, men nu är vi tillbaka i full kraft med Ryds Tony Ringberg i studion. Välkommen hit. Tackar. Allt bra med dig? Jajamän, det tycker också, jag. Ja, förlåt för att jag avbryter här i början. Inte bra. Och Älmhults IF Otto Björnsson. Välkommen hit. Tack så mycket. Och så har vi Jerry med. Ja. Ja, du är också välkommen. Tackar. Ryd kommer från en 2-0-seger mot Tvärskogs IF. Ja. Du får berätta om matchen. Ja, vi började ganska aggressivt. Väldigt hög press. Tror jag att vi tog dem lite på sängen där faktiskt. Få in ett ganska tidigt mål. Och sen maler vi på och sen får vi in 2-0. Jag tror det är 10 minuter senare ungefär. Så vi har 2-0 efter en kvart. Ja, det flyttar på. Första spelar vi riktigt bra, andra behöver vi inte prata så mycket om. Var... Nej. Vad hände då? Lukas Eriksson skadade sig i sista minuten av första, eller sista sparken kan man väl säga, i första halvlek. Och, ja, det blir lite ändringar och jag vet inte. Vi faller tillbaka lite och ändå rätt stabilt, men vi spelar ingen bra fotboll i andra. Men ni är redan där ute och vinner med 2-0? Ja, men det är inget roligt att titta. Nej. På. Sista halvleken, det var... Hur allvarligt är det med Lukas då? Jag vet inte, det var inget benbrott. Så han skulle till läkare imorgon igen, tror jag. Och kollade. Så det var inget benbrott i alla fall. Så vi hoppas att han är tillbaka så fort som möjligt. Tungt avbräck. Ja. Jag hoppas att vi reder ut ändå. Du har spelat med honom i Älmhult, va? Ja, aldrig, ja, någon match i B-laget i Älmhult har spelat med honom. Ja. Tränat en del med honom förra året. Så gjort. Ja, han är en viktig spelare. Många goda kvaliteter han. Absolut. På tal om skador, det är lite tråkigt tema att börja med, men du är också skadad. Ja, det är ju 4 veckor sedan nu jag drar ledbanden i foten. Så. Vad är ledbandet? Så hur länge är du borta då, tror du? Ja, så man räknar en konvalescenstid på 8-12 veckor. Innan man är helt tillbaka och kan träna för fullt igen. Men som redan förra veckan började cykla och så jag är på gång tillbaka. Det skedde under fotboll eller var det på midsommarbönan liksom? Eller var det fotbolls? Ja, det var andra träningen efter uppehållet. Okay. Nu. Ja. Så det var bra. Ja. Ja. Ryd har bytt tränare nu i sommar kan man säga. Ja, mer eller mindre. Eller, ja. Tanken var väl egentligen att få in en i ledarstaben till. Och då valde den andra tränaren att hoppa av. Så det har gått ganska snabbt från 6:an till 4:an. Och det var ett läge att ta in en ledare till. Och då följde sig så att Jörgen valde att kliva åt sidan och inte vara med mer. Så... Men då har ni fortfarande bara en ledare? Ja. Eller? Ni är inte säkert om att ta in en till? Eftersom målet från början var 2 tränare då? Nej. Ja, det är ju föreningen som styr det där. Men jag tror inte det blir någon mer. Nej. Utan tanken var väl egentligen att vi skulle bredda ledarstaben, men det blev inte så i alla fall. Vi hoppas att det här löser sig så gott det går. Har han förändrat något då, eller har ni märkt någon skillnad? Han har fokuserat väldigt mycket. Vi har svårt för att göra mål. Alldeles för dålig forward. Ja, så absolut. Att, det är väl, jag har missat väldigt mycket. Men vi har inte gjort så mycket mål. Vi har varit väldigt ineffektiva. Vi har haft chanser, har vi haft, men sen har vi ju haft en stabil backlinje och målvakt. Jag har släppt in extremt lite mål. Ja, vi har en ruggigt bra målvakt. Backlinjen har skött sig också väldigt, väldigt bra. Där har vi också avbräck. Viktor som varit skadad ett tag nu. Och ja, de gör det bra. Det är bara vi som ska göra lite mer mål. Men det har ju faktiskt rullat in 5 baljer nu på 2 matcher efter uppehållet. Så det har ju...
blivit lite förändring. Det ska sägas att det är Christer Renemark som har tagit över RID, om vi inte nämnde det tidigare. Och vad är det för person? Vad är det för man? Ja du, knappt jag vet. Jag är ju han är från Älmhult. Jag tror han tränade något lag för ett par tre år sedan. Han är väldigt mycket utifrån Älmhultstrakten. Jag tror han har tränat Virestad, Eneryda. Tror han var i Virestad senast. Ja, Älmhult. Och, ja, mycket från den sidan av länet. Lugn tycker jag han är på träningarna. Och, ja, styr upp det väl. Så det är bara positivt än så länge. Ja, bra. Härligt. Har du något annat där, eller ska vi gå på serierna? Vi kan gå på serierna, ja, så kommer vi tillbaka till de här när vi kommer till serier. Vi börjar med Division 2. Ljungby förlorar mot Prespa. Ja, vi hade ju Robert Grandén på besök här efter deras bortamatch mot Prespa. Så de 1-1 borta. Ja, nu förlorar de. Jag hade väl lite flyt där nere. Jo, men det var det nog. Och det här. De hade lite oflyt, vad jag förstod, så att jämna ut sig. De är inne i en negativ trend här i Ljungby. Tre raka förluster. Och två förluster har kommit alltså mot bottenlag. Och rätt så klara förluster också mot Sölvesborg och Karlskrona. Nu var ju detta 0-1. Så att, ja, får vi se hur de kan vända detta. Möter Halmstad BK i Svenska Cupen på onsdag. Mm-hmm. Så att... känns som verkligheten. Jag vet att Robert Grandén var på Örjans Vall i söndags och spionerade när Halmstad mötte Gävle i Allsvenskan. Så en sån match kan göra faktiskt att man får tillbaka självförtroendet om det är det som har sviktat. Om man gör en bra match där. Och jag tror faktiskt Ljungby har en bra chans mot Halmstad faktiskt. Ja, för Halmstad var inte jättebra mot Gävle. Nej, och sen tror jag faktiskt att ett allsvenskt lag åker till Lagavallen som Halmstad är och åker kanske inte med 100% inställning heller. Lite, tror jag omedvetet att vi möter Division 2-lag vi kommer vinna. Medan för Ljungby är det årets match, så att samtidigt så är Halmstad favoriter. Speciellt inte när de ligger lite pyrt till i allsvenskan, så kanske de prioriterar allsvenskan. Ja, och förklarar sig kvar. Vi får se vad de kommer med för lag. Halmstad är alltid att förlora i den matchen. Ja, Ljungby har alltid snack att vinna, så att, det var spännande. Men om vi ska gå tillbaka där så har de ju... Det var ju inte Linus Rosholm med mål här, han låg hemma febersjuk, men ersättaren är Henrik Sjöblom. Gjorde det tydligen enligt rapporten en bra match, så att... Vi får se. Vi ska kika lite på tabellen. Det var värst vad de tappar i placering i alla fall. Poängmässigt är det ingen fara på taket, men placeringsmässigt så ligger de ju nu sexa. Ja, den är extremt jämn den tabellen. Ja. Alltså. De har 3 poäng till första plats. Sen ska man faktiskt säga att de har ju bara 6 poäng ner till kvalplats. Och det är bara 2 segrar alltså. Så att det har man inte kanske Ljungby tänkt heller där, alltså riktigt. Nu tror jag inte det är någon fara så, men det är inte så många poäng ner heller. Ska vi se vilka de har förlorat mot efter sommaruppehållet? Sölvesborg, Karlskrona och Prespa. Så det är 12:an, 11:an och 3:an då just nu. 22 poäng räcker nog inte i den serien för att hålla sig kvar. Nej, de behöver någon seger till där, men de kommer fixa det. Ja, det är ingen bekymmer. Ja, nej, neråt är man inte orolig, men det har varit kul med upp. Alltså att de... Ja, fast då, jag känner lite då kan man inte tappa 3 raka matcher, alltså, och framförallt inte mot 11:an och 12:an. Jag tror att påminner mycket om Ljungby IF 2011. Då ledde man också serien på sommaren och tappade, tror jag man blev 3 till slut eller något, men tappade rätt mycket på hösten. Så att, de har fått tillbaka en del spelare nu va, efter sommaren. Ja, det är det som förvånar också. Ja. De har fått tillbaka Andreas Wald och Fredrik Modig och David Nilsson. Och fått in nyförvärv där i Haris Kollarić från IFK Värnamo. Så att, det är ju ännu mer förvånande att det har gått så trögt när de har fått tillbaka så viktiga spelare. Men det kanske är också att de här andra spelarna kanske tog för sig med också. Nu kanske de tänker att nu fixar de det. Kanske omedvetet. Jag vet inte, men det kan bli så. Vet man något om Karlskrona och Sölvesborg? Har de värvat hårt kanske för att hålla sig kvar? Det kan ju vara något sånt också. Karlskrona vet att jag har tagit in Pierre Nilsson igen, som alltid gjort mycket mål, som har gjort comeback nu. Men
Sölvesborg, vad jag har hört, så har de ungefär samma lag som i våras. Mm. Ja, vi fokuserar på lokal fotboll här. Mm. Nej, vi har ingen riktig koll. Ni är inte utanför. Nej, vi håller oss i vårt område. Ja, ska vi, är vi klara där eller? Vi är klara. Ja, går vidare till Älmhults serie här. 5-1, 5-1. Mm. 5-1, det är speedway-siffror här. 2 5-1-or. En förlust och en seger. Du såg väl matchen antar jag? Jag har sett båda matcherna. Då får du berätta om dem också tycker jag. Ja, ja, första matchen mot Laholm hemma. Första kvarten, ganska, eller lite sådär. Det har varit lite så, eller det har varit rätt mycket så den här säsongen. Kanske varit rätt så trögstartade i matcherna. De gör 1-0 efter 14-15 minuter. Och sen så tar Elmhult tag i det igen och spelar riktigt bra fotboll stundtals i andra halvlek. I slutet på första också för den delen. Och ja, skapar chanser, riktigt mycket chanser och är ganska så effektiva också. Så det, mm. så det var en bra insats om man ser helheten. Någon spelare som gjorde det extra bra tycker du? I dina ögon? Dennis Johansson jobbar alltid hårt och slår inte så många, eller slår väldigt få felpass i alla fall. Både han och Kalle gör det väldigt bra. Men det är hela, det är inget att klaga på, hela laget gör det bra tycker jag. Det är en stark laginsats. Mm. Och så vände vi på det och blev en 5-1 förlust mot Vinberg borta. Ja, det var lite mindre roligt. Var du med och kollade? Ja, jag var med och kollade, var jag. Började bra, Älmhult. Motsats då mot Laholm. Det skapas chans åt båda håll. Det kunde varit 2-2 efter 20 minuter. Riktigt bra fotboll. Älmhult lyckas inte sätta dit sina chanser. De har 2 ribbskott. Så, ja. Sen så gör de 1-0 lite innan paus. Och sen så är andra så när Älmhult försöker forcera lite så kommer 2-0. Och sen så rinner det väl iväg till, jag tror det var till 4-0. Sen kom ju Elvedin in, han gjorde ju debut för 96. Mm. Och gör 4-1 på en hörna direkt nästan när han hade kommit in. Och sen så avslutade de med att sätta 5-1 sista minuten. Jag såg den matchen, inte den matchen, men jag såg när ni spelade mot Vinberg hemma där. Mm. Och då kom ni till ledning med 1-0 där. Och var väl, ni var det förande laget där kände jag då, men sen kom de med andra halvlek. Ja. Och det kanske var lite så här, och samma, var det ungefär samma matchbild eller? För där var det också väldigt svängigt. Och ja, det är det. Det är viktigt med när man möter sånt lag som Vinberg borta. De gäller att få hål på dem rätt så tidigt och kanske få ett mål att gå på. För att sen kunna hålla ihop det rätt så väl. Men ja, nu blir det de som gjorde första och då är det svårt att ta sig tillbaka i matchen mot det så pass. För det är absolut det bästa laget jag har mött i serien. Vi mötte dem hemma. Till och med bättre än Höganäs, eller? Ja, jag spelade inte jättemycket mot Höganäs, så det är svårt att säga det. Men jag tycker de, ja, de är riktigt passningsskickliga och ja, de skapar mycket chanser. Jag mötte dem förra året med Reppe och då hade de en otroligt bra högerback. Har du något de hade med i år också, eller? Jag kommer inte ihåg vad han heter nu, men det var så att det var något som Halmstad hade kikat på. Ja, just det. Falkenberg, super. Måste vara du, Daniel. Nej, nej, jag spelade ju inte i det laget. Ja, och det var jag. Ja, nej, det var inget jag märkte, nej, okay. Så. Men han kanske lämnade typ, då. Han kanske gjorde det. Ja. Vi ska kika på lite rörliga bilder från matchen Älmhult-Laholm som vår skribent Henrik var kika på. Står vi med Niklas Jansson efter 5-1 hemma mot Laholm. Kommer ta matchen. Första 20 var vi inte alls med om jag är 1-0. Sen tycker jag vi tar tag i det bra och vände 1-1. Sen gör vi psykologiskt riktigt 2-1 precis innan halvlek. Sen i andra halvlek tycker jag inte så mycket att snacka. De har så många chanser. Någon farlig har de möjligt. Sen vi hade kunnat göra 2-3-4 stycken till kanske. Du gör 2 mål själv. Beskriv dem. Jag har inga bra mål. Jag tror den ena backen fick den på vaden så gick målvakten. Han ställdes lite. Den andra var... Jag gick igenom 5 backar. Målvakten ställdes för han visste inte om han skulle ta den. Så jag blev sopigen och rullade in. Vad tycker du om din egen insats? Ja, okej. Okay. Inte mycket mer. Du gör 2 mål men ändå inte nöjd alltså? Nej.
hade ju någon i stolpen med som kunde gått in och målvakt i en räddning, så helt nöjd får man inte vara. Jag får gratulera till poängen. Ja, tack så mycket. Och där har vi Niklas Jansson som bara ger sig själv betyget OK efter två mål. Det är bra. Man ska ha höga mål här i livet. Ja, Niklas var med en viktig spelare i... Han är duktig. Ja, han duktig. Verkligen. Vi ska ju... Ja, förlåt. Ja, han gjorde med en väldigt bra match mot Laholm, måste jag säga. Yes. Vi ska kika på tabellen för Älmhults IF också. Som ett stabilt mittenlag får man väl ge dem. Ja. Det är inte mycket mer än så, va? Nej, det var väl sista chansen ska man inte säga, men nu är det ju 10 poäng upp. Vid seger hade man haft 4, blir det väl då. Nu ska inte jag vara negativ här, men man ska inte bara titta uppåt heller, Otto. Nej, det är faktiskt bara 6 poäng ner. Ja, nej. En match så. Med. Visst är det så. Så, jag tror Älmhult slutar när ni ligger nu. Ja, jo, det känns ungefär som det är den nivån vi är på just nu. Så. Vad ska Älmhult göra för att ta nästa steg? Det var ju... nu är det rätt många år sedan, men det var en division 2-klubb. Ni fick en bra start, 3 raka segrar. Och jag kände att det här kan bli Älmhult så. Ja. Jag fick tillbaka Enes, Smajlovic. En väldigt bra lag har ni. Mm. I alla fall 11. Sen vet inte jag hur det känns bakom det. Ja, nej, truppen är inte jättebred från början. Och det är klart nu när vi har åkt på rätt så mycket skador och så vidare nu under säsongen, så det gynnar ju verkligen inte oss. Vi har ju Marco och Kort där borta också, ja, där på skada. Och... Ja, nej, så det är klart. Det... Men finns det organisation för att gå upp i division 2? Ja, det känns som absolut som. Och det har ju legat i toppen många år nu. Varit nära några gånger, så det... Men det är klart, vi kan inte ha varit redo att ta steget innan, men förhoppningsvis så blir det till nästa år. Man glömmer aldrig bort den här matchen, Älmhult Sölvesborg. Nej, den har jag bara kollat på också. Så. Det var sista sparken, va? Ja. 93. Mm. De var med 2-0 till slut, för jag kommer ihåg Älmhult upp målvakt eller rubbet. Han kommer ihåg han i Sölvesborg, han var fri från mittplan utan målvakt till och med. Det är inte ofta man blir det. Ja, han satt. Det var Dennis Jahic som satt frisparken för mig, som nu när jag spelade ihop Saga. Satt frisparken för Sölvesborg. Mot Älmhult. Det är bra. Han är nog inte välkommen med museet efteråt. Nej, det får vi se. Med de orden så byter vi serie till Kronobergs 3. Där Rydaholm har det knackigt. De förlorade igår när vi spelade in detta söndags. Förlorade de mot Rydaholm. Nej, mot Nybro förlorade de. Med 2-1. Lammult Älmeboda i derbyt. 2-1 där med. Sent segermål där. 90:e. Viktor Stålberg. Han gör mycket mål nu. 90:e minuten. Asrum Reppe. 2-0. Tuff bortamatch för Reppe. IFK Lammult förlorar borta mot Värnamo Södra. 3-2. Älmeboda Nybro. 0-1. Och BK Vetlanda. 2-2 i första matchen på nya sportfältet. Ja, precis. Som jag tyvärr inte hade möjlighet att gå på, men... 2-0 tidigt för BK också. Och tappade till 2-2. Mm. Och sen var det faktiskt Myrsjö Vetlanda, som de nu med heter, som var närmast ett segermål faktiskt. Hade man efter 30 minuter sagt att Myrsjö skulle ta poängen av matchen, så hade nog folk skrattat, för det var BK för hela slanten. Men sen kom de mer och mer och mer, och till slut var det nästan de som var värda mest poäng. Mm. Så det blev ett litet antiklimax. Ja, det var nog rätt så rättvist med 2-2 där. Om vi ska snacka lite om Rydaholm, som vi gästades av här förra veckan. De kan inte vinna, så väldigt svårt att vinna. Ja, de har vunnit en match mot Myrsjö borta där. Pierre Rosberg satte en straff där, 1-0. Sen har de ju faktiskt, sen den nya tränaren Ilja Dobrić tog över, så fick de faktiskt 2-2 borta mot Berga, och sen vann de mot Myrsjö borta. Men nu har de för deras del förlorat mot Moera hemma 1-2 och Nybo nu då 2-1. Enligt rapporterna så försöker de Rydaholm, och jag tycker det är härligt med ett lag som vill spela fotboll även fast man ligger så pyt till, alltså, och vi är inne i augusti där poängen är viktigast. Och
tycker ändå kul att man spelar fotboll och inte bara försvarar sig med 11 man och försöker få en pinne där och en pinne där. Utan absolut. För Rydaholms del så gäller det. De måste ju nu, framförallt nu de har 2 raka förluster också, så de måste ju ta 3 poäng i rubbet här nu nästan. Mm. Du har sagt att du tror att de kan klara sig kvar. Ja, det har jag. Det står ju fast för det. Jag har fått höra det många som har... Ja, jag tänkte det är jättebra läge att ta upp det här i sändning. Ja, det är många som har frågat vad jag hade druckit för den sändningen. Ja. Men jag tror faktiskt det. Och skulle vara kul om de fixade kanske via kval då. Så kan man sitta här och... Fyra. Ja, då är man bra tippar helt enkelt. Vilka andra lag åker då? Då åker Jämjö åker och Värnamo Södra eller Älmeboda. Jag vet inte riktigt. Nej, det är svårt att veta. Hjärtat säger ju Älmeboda i och med att de är ett Kronobergslag, men hjärnan säger nog att det blir nog Älmeboda som åker. Ja, vi mötte ju Rydaholm här nu direkt efter sommaruppehållet. Och, ja, vi mötte dem främst på försäsongen. Och sen nu under sommaruppehållet också, de har ju de är mycket starkare nu mot vad de var när de började i våras. Mm. Så det är nog inte alls omöjligt att det kan gå vägen för. De är ändå jag vet inte riktigt vad som hänt med grafiken där heller, men 7 poäng har de då. Mm. Mm. 6 poäng upp. Jag ska säga så att Reppe går gjorde en bra match bort mot Asarum, men det är ett bra lag, så 2-0 men bra spel. Myrsjö bland annat in där i toppen också. Mm. Så att tyvärr så har vi nog inga länslag som... Men ska vi nämna Reppes nya anfallare? Pontus Andersson heter han, va? Ja, just det. Han kom från... Norge. Norge. Vad som helst, Norge eller vet vi? Ja, han har spelat rätt högt i division 2 tror jag. Norge, så. Han stängt in några baljer där. Han inledde ju helt fantastiskt. 4 mål ända sist. Det var okej. Okej, start. Ja, det blir minst sagt. Jag hade varit nöjd med på en säsong. Ja, eller en livstid för min del. Yes, men det kommer bli intressant att följa bottenstriden där. Ja, det är mest bottenstriden där nu som för länslagens. För uppåt tyvärr så kommer det inte vara något lag från länet som är med uppe. Det är ganska tajt upp till 9:e plats där. Nu har ju FC Jämjö de spelat en match mindre, men Älmeboda då. Yes. Klara med men du kan bara säga du bor i Växjö va? Fast du spelar in. Är du och kollar på någonting i division 3 här? Nej. Det... Vi har pratat om dåliga publiksiffror nämligen. Jag tänkte vi bara då bidrar jag bidrar till de dåliga. Det är träning och jobb är det, eller träning, så jag vet inte, matcher och jobb är det som prioriteras här nu om man säger förutom familj. Mm. Så det finns ingen tid över till att kolla på de andra lagen. Jag hade gärna åkt ut och kollat på Älmeboda och match. Tyvärr så känner jag inte igen så många i laget sen jag spelade. Det är väl Emil Karlsson som är kvar. Mm. Vem var det som tränade Älmeboda då? Det var Micke. Ja, det var Micke då. Som hade mig 2 år. Var det de i 2:an då eller? Ja, vi spelade i 3:an. Vi vann 3:an och åkte ut 2:an. Just. Och sen spelade jag en säsong till. Och då hade vi Håkan som har Moheda nu. Mm. Jag har varit gäst här. Ja, absolut. Men på tal om Älmeboda och publiksiffror så gick de ut och berömde sin publik på sin Twitter. Uh-huh. Att de så kom så många, så det gäller inte där ute då att det är dåligt kanske. Men de har alltid haft bra publik. Eller, när jag spelade så var det alltid bra stöd och mycket publik. Mm. Vi hade alltid, det var alltid jättekul att spela matcherna där. Och en härlig publik. Mm. Jag är ändå inne på publik. Älmhult är också ett lag som har mycket publik på hemmamatcherna. Eller var så förr i alla fall? Ja, för i år har det varit lite sämre. Jag tror det beror mycket mer på att vi har haft mycket lördagsmatcher i år. Tidigare har varit mycket söndag klockan 5. Ja, just det. Ni spelar alltid söndag klockan 5. Ja, nu är det lördag klockan 2 eller 3 oftast. Det bidrar nog lite. Är det på grund av IKEA eller? Ja, det hade kanske en faktor också, men sen mycket där folk åker iväg till sina stugor nu under sommaren. Och innan var det ofta, det var många som man hörde om som planerade när de åkte sina stugor så de kom hem till klockan 5 på söndag för att gå och kolla på Älmhult. Absolut, det är en av de finaste idrottsplatserna tycker jag i länet. Ja, det... Älmekulla, Älmevallen eller vad ni nu kallar den. Ja. De
Med är det Älmekulla, men vet inte, heter ja, det är väl hela idrottsplatsen heter väl Älmekulla, tror jag. Vågar inte säga det. Sen Älmevallen är ju A-planen då, eller huvudplanen där uppe. Ja, jag så. Säger Älmekulla. Ja, det gör jag med. Och den, det är väl benämnt väl ofta så. Ja. Så det. Men där har ni... vet vad Älmekulla är. Ja. Ni har ju en hel ort som kan sluta samman mot ett lag, så att säga. Mm. Älmhult är en hyfsat stor ort ändå. Mm. Så det kanske också påverkar att ni har ett annat, liksom, ett annat publikunderlag också. Ja, precis. Det gör det säkert. Yes. Är vi klara där då? Absolut. Ja. Går vi vidare till Division 4 Elite. Markaryd, Barkvara 2-1. Gransholm, Kalmar AIK 3-3. Åryd krossar Färjestaden med 8-0. Ska vi kolla på rörliga bilder senare. Ja. Alvesta och Saga 6-0. Där var nog nöjd Joakim Spångberg efteråt. Ja, det blev han absolut. Vi ska bara säga att det är fotbollsresultat, inte hockeyresultat. Ja, exakt. Det man kan också flika in här också är att Gransson låg under med 3-0 hemma mot Kalmar AIK när andra halvlek började. Mm. Gick upp och fick en pinne där 3-3 efter Rickard Andersson kvitterat i slutet där. Gjorde inte han hattrick den matchen? Nej, det var han. Det var, han gjorde 5 mål mot Färjestad den matchen. Det var det, just det. 5 mål mot Färjestad, den gjorde faktiskt Åruds Tobias Karlsson. Det verkar vara ett stående tema där mot Färjestad, femmålsvittare. Får se hur det blir nästa gång för stackars Färjestad. Ja, det är ett anrik lag som är på väg ur. De kan inte ha det roligt just nu. Nej. Sen har vi Högsby, Alstermo 0-5. Målrika matcher, ska kolla på tabellen. Det är Gransholm och Alvesta letar hela serien. Och nu har Markaryd upp på andra plats också. Ja. Mm. Vi måste ju också säga att när vi spelade in vår podcast i våras, tidigt våras, sa du att du trodde att Färjestaden skulle kunna gå upp. Sa du då? Nej, du, det sa jag inte. Det sa du, det var hemma hos dig. Det kan vara att jag det? Jag får nog lyssna på det. Nej, ja. Det kan jag inte säga. Ja, du, jag är helt säker. Nej. Ja, det var nog inte jag, det var nog du, Daniel. Nej. Ja, det kommer jag faktiskt inte ihåg. Nej, så den står inte fast vid då, under sakten? Nej, den känns den är osannolik. Inte alls. Nej, okay. Ganska tung målstatistik. Alvesta skulle gå upp, sa jag däremot. Ja, du sa det. Ja, den är min och bara. Absolut, och jag sa Gran. Så det är spännande. Alvesta kommer gå upp, oavsett om det blir direkt eller kval. Mm. Markaryd då? Vad sa du? Markaryd gå upp också. Och Gransson. De kan också gå upp. Felgraderade där till alla. Ja, jag tror i alla fall att Fåbo och Färjestaden åker ur. Det tippade jag innan serien också. Det tror jag inte. Vi ska kolla på en intervju med Årets Tobbe Karlsson, femmålsskytten, efter matchen mot Färjestaden. Ja, jag står här med Tobbe Karlsson efter årets 8-0 seger mot Färjestaden hemma på Tivavallen. Skulle du kunna beskriva dagens match? Det var en bra match. 8-0 talar sig tydliga språk. Vi spelar ut dem rätt bra. Sen är det inte det bästa laget, men vi spelar jävligt bra och springer framförallt ner då. Du måste vara väldigt nöjd med din egen insats. 5 mål, det är inte varje dag man gör det. Nej, det är inte varje dag. Det kändes att vi har satt nog alla läger jag hade. Det var en nick som jag bommade som jag borde satt. Så att, lite bättre kunde det vara. Mm. Vad tror du om resten av serien här nu för årets del? Jag tror att de senaste matcherna har vi spelat jättebra och kommit igång. Framförallt jobbar vi hela tiden och vet att vi kan spela jävligt bra fotboll. Så att, jag tror vi börjar klättra lite. Mm. Tack så mycket, Tobbe. Tack. Grattis. Tack. Så, det var Tobbe Karlsson efter matchen mot Färjestaden. Som du tippade gå upp. Nej, släpper det. Åryd? Nej, Färjestaden. Släpper det. Så vi har dem i mitt sjunde plats nu. Och hos Saga på negativt kvalplats. Det man kan säga där också är ju att Daniel tippade ju faktiskt att Fåbo skulle vinna scen utan att tappa en enda poäng. Ja, nej, nu ska jag bara lite. Men ja, nej, Markaryd går upp och Alvesta går upp. Kanske Gransson. Okay. Jag kör 1-2 här då. Precis, då klubbar vi det. Mm. Har du något att säga om denna serien? Nej, den ser ut att vara ganska avgjord i botten i alla fall. Ja. Kvalplatserna både upp och ner kan väl bli lite hur som helst. Mm. Gransholm är ju... Ja, Rickard gör ju mycket mål där nu. Han är duktig. Han verkar ha kommit igång.
Han är ju en spelare som kan leverera när han spelar riktigt bra. Alltså det ger mycket mål. Så det är viktigt att ha några sådana spelare i lagen. Mm. De andra lagen kan jag faktiskt inte så mycket om. Yes, vi går vidare då till division 4 sydvästra. Västmåla Stenar, Sandsbro AIK 2-4. Anderstorp, Eneryda 2-1. FC Växjö Slätthög 2-2. Risby Lagan 1-2. Och Lagan Vossna 6-3. Bra för Lagan med tre raka segrar här nu. Och vi... Martin Victor Svensson där i mittförsvaret. Ja, just det. Gamla Ljungby-spelare som har styrt upp där rätt rejält. Mm. Och sen har vi att FC Växjö tar en välbehövlig pinne också. Ja. Mot Slätthög och Eneryda förlorade, fast mot Anderstorp. Men det var ett toppmöte där. Så om vi kollar på tabellen. Då ser vi att Anderstorp har gått om i Eneryda nu. Och så har vi Guddar på en tredje plats. Det är jättebra gjort. Ja, det är imponerande. Mm. Det vi kan ta här från våren är att Rysby har börjat åka ner väldigt långt. Mm. Jag ligger nu på kvarplats. FC Växjö får det nog tufft. Mm. En 6 poäng upp, men de har tagit 9 poäng på 14 matcher. Så. De har haft det tufft hela året. Ja, och de har tappat spelare och lite så här också. Det blir nog tyvärr division 5 för FC Växjö om det inte händer någonting på spelarsidan. Mm. Tråkigt. Mm. Mm. Vi mötte Eneryda nu i uppehållet faktiskt. Träningsmatch. Mm. De saknar lite spelare, vi saknar lite spelare. Det blev 0-0 i den matchen. De spelar inte den fotbollen som jag gillar. De spelar en ganska lång fotboll, mycket långbollar. Mycket luft, fasta, bra omställningar. Men inget vackert att titta på. Hur vill du spela då, Tony? Bollen på marken, den ska rullas. Det ska vara lite kul att titta på, tycker jag. Att det är ju inte... Man spelar inte division 4 för att bara resultat är ju liksom inte roligt. Det ska ju vara kul att titta på också. Ha roligt att träna, finnas en anledning att träna och spela. Det ska ju liksom kännas att det här var riktigt skoj och jag var med och leka idag. Inte gå dit bara för att tjonga boll liksom. Ja. Då tycker jag man är fel ute i de här serierna. Mm. Ja, jag kan nog. Det kan ju hålla ett tag kanske, men ju längre upp seriesystem man kommer här så kommer det nog visa sig rätt så snabbt. Ja, och sen, jag menar, det är oftast mindre byar som ligger så här. Det ska ju vara rätt så kul att komma ner och titta på det. Och för att man ska kunna få någon publik så tror jag man måste försöka. Jag tror faktiskt att upp till Elitfyran så kan man nog fixa det. Mm. Sen tror jag man blir väldigt hårt straffad om man går upp i division 3 och inte försöker, om man säger så, eller spelar på det sättet. För spelarna är lite mer klokare där och det går lite snabbare och kan det då vara rätt svårt. Och sen har man då ingenting och om man ska ändra matchbild så kan det bli tufft. Mm. Mm. Så att man kan komma långt på. Nu har jag inte sett det ännu idag själv, så jag tar bara dina ord här, Tony. Jag har bara mött dem en gång också, så jag vet inte så mycket mer om det. Men jag förväntade mig ett spelande lag som ligger på den positionen. Mm. Inte mer ett... Men de är ju vassa, de har riktigt vassa omställningar, så jag förstår ju hur de har vunnit sina matcher. Mm. Det är ju en rejäl omställning, snabba. Tolm är rätt duktiga på fasta med, de hade en riktigt vass frisparksskytt. Jag tror han heter Vikingsson. Ja, just det. Mattias. Ja, han var farlig på dem. Och det är ju liksom, har man lite längre laget och trycker in dem där så betalar det sig nog. Mm. Alla sätt är bra. Mm. Utan de dåliga. Utan de dåliga, precis. Och här har vi ju Eneryda. Får vi hoppas på för länslagen. Ja, det är relativt jämnt där uppe ändå, tycker jag. Mm. Ja. Är det allt sagt om det? Ja. Yes, vi går vidare till Ryds serie. Trevligt, Tony. Fantastiskt. Lessebo vinner mot Emmaboda IS 2-1. Ryds Sverskog 2-0, vi har pratat om lite. Runsten slash Möckleby IF 4-1. Och Kalmar Södra Håmatorp Golf 0-1. Och vi kollar på tabellen så ger jag ordet till Tony Ringberg. Ja. Ni har gjort det, alltså er målskillnad är ju, det är ungefär som mitt lag Hammarbys målskillnad. Jag har inga mål framåt, jag släpper kraft in några mål bakåt. Jag får ju ta på mig det, jag är ju forward.
Så det är väl mitt fel i så fall. Nej, men jag tänker att det måste vara jobbigt att göra så lite mål framåt i och med att det kan ju alltid komma ett mål i baken från vikt. Alltså att det, ja, att det kan vara en otrygghet. Att det... Vi har varit extremt ineffektiva. Mm. Jag kan väl bara nämna mig själv mot Gullabo hemma, så tror jag har 4 frilägen. Ja, och kanske jag ska göra 4-5 mål den matchen. Och jag snubblar in ett, så att... jag menar, hade vi runnit iväg någon sån match där vi missar mycket, då har vi helt plötsligt plus 9. Mm. Det är små marginaler, men alltså de matcherna vi har vunnit, vi har missat mycket lägen. Vi missar väldigt, väldigt mycket. Och, ja, vi hoppas att vi kan ändra på det nu och få dit lite bollar. Mm. Det är bara 3 poäng upp till serieledning. Mm. Som nykomlingar ska sägas. Ja, det hade jag inte trott om Ryds SK efter 14 gånger. Nej, det är ganska tacksamt att alla tror ju varje år att vi ska åka ur serien. Nu, förra året skulle vi också åka ur, då vann vi serien. Mm. I år så tippade de flesta oss sist, näst sist. Kanske i bästa fall en kvalplats. och det är ganska, ganska skönt. Vi vet ju själva vad vi är för spelare som spelar där. De flesta, eller alla, har ju anknytning till Ryd. Mm. Vi är 2 som kör från Växjö, jag och Robin Lundahl. Sen har vi många skadade. Korab skadade sig tidigt. Det hade ju varit... Är han på väg tillbaka eller? Nej, han spelar nog inte i år. Nej. Men han gör ju mycket mål i de här serierna. Men han trodde att det var snackat att han skulle vara frisk nu till hösten. Ja, jag tror inte han spelar i år. Okay. Jag tror inte det. Tyvärr. Så får vi se hur länge Lukas är borta. Ja. Och sen mittbacken då, får vi se hur länge han är borta. Sen har vi ju Aron Skugge som har varit borta hela säsongen. Gamla Tingsrydsspelare. Ja. Så det är lite speciellt. Vi har också väldigt mycket publik. Jag tror vi har 250 i snitt, så det är ju rätt så bra i den här serien. Mm. Ja, verkligen. Det är man och hushåll. Det är ganska, ja, det är fantastiskt kul. Det är därför man orkar åka ner och spela de här matcherna. För att man mår ganska bra efteråt. Så är borta mot Hovmantorp där i premiären. Och då var det ju fantastiskt. Det är mycket folk från Ryd. Alltså det var ju... kändes som hela Ryd var där nästan. Ja, de spelades i Växjö också. Ja, de spelades i Växjö också, gjorde de, på Areby Park Arena. För jag tror Hovmantorps plan var för dålig eller något. Det stämmer. Sen har vi Glömminge där uppe, var ju, de är bra. Vi mötte dem för 2 veckor sedan. Lessebos Niklas Andersson var här förra programmet. Mm. Han sa att det bästa laget de hade mött var i. Ja, då får man ju tacka för den berömmen där. Men det är väl också en liten alla kan slå alla serier detta, va? Ja, det tycker jag. Alltså de har sett på resultaten. Ja, de lagen som jag tycker har varit riktigt bra i serien är faktiskt Kalmar Södra och Hosmo. De andra, Glömminge var ju ett lag som, jag vet inte hur stora de är i det där laget. Alltså det, inte en spelare under 80 känns det som, men vi såg ut som ett litet pojklag när vi mötte dem. Mm. De har ju många duktiga spelare, så de blir nog svårslagna. Mm. Och sen är det ju, ja, det är jämnt. Du får berätta lite om Ryd som förening, för jag har fått lite mejl och sådär. De är nyfikna om Ryd, för tyvärr har inte vi besökt det så ofta och kan inte skriva så mycket om det. Vi publicerar det vi får skicka till oss. Ja. Men det är nog att vi vill ha lite mer djupare liksom, information, eller man ska säga. Ja, vad ska man säga? Ja, det, ordet är fritt, men ja. Det är jättebra tillfälle när du är här nu. Marknadsföring. Ja, ska jag passa på nu då? Kommer ni ha 500 på nästa hemma? Ja, vi får hoppas på det. Nej, det är många som har varit och spelat på många andra orter. Jag själv har inte spelat i Ryd på många år förrän vi började om i sexan då. För 2 år sedan. Och vi har fått tillbaka. Vi tog oss turligen upp från sexan då. Via kval. Hamnade i femman och fick tillbaka några spelare till. Och sen när vi vann femman så kom Lukas tillbaka. Korab kom tillbaka. Så vi får ju tillbaka våra egna spelare. Mm. Så det är väldigt mycket hjärta. Och sen har vi ju en fantastisk förening som ligger i och kämpar och ställa upp det evenemang, och det är mycket folk som kommer och kollar. Och ja, det folk går man och huset faktiskt för att kolla på fotbollen, och de tycker det är jättekul. Det måste vara väldigt kul att spela med så mycket kompisar från trakten. Ja, det är alltså, därför det måste ju sporra också. Det är därför man orkar åka från Växjö och
träna och spela. 225 personer i snitt på division 4. Det är, är riktigt bra. Jättebra marknadsfört, Tony. Gjorde bra. Och vi ska säga med att från länslagen så Håmastorp vill gå upp. Och Tingsryd har jag tippat gå upp. Så det är alla möjligheter. Bara en poäng bakom. Ja, jag ska inte säga något, för då kommer du säga att jag har tippat något lag i toppen. Emmaboda. Nej, skämt sida. Hoppas Lessebo hänger kvar också. Har faktiskt bara 2 poäng upp här nu till säker mark. Så otroligt viktig seger mot Emmaboda sist. Mm. För dem. Fick en man utvisad också. Lillebo Dahlman tror jag det är. Som Rasmus spelar i Nybro. Jag tror det är Lillebo. Så många kan inte heta Dahlman i Lessebo, känns det inte som. Men jag är inte säker, men han blev utvisad efter 12 minuter eller något sånt. Så det är starkt att vinna med man mindre så länge. Yes. Med de orden så byter vi serie. Om inte du har något mer, ni gästerna? Nej. Division 5 Mellersta. Skillingaryd, Åsida 0-1. Rottne, Vaggeryd 1-5. Braås, Eksjö 1-0. Sävsjö, Näshult 2-4. 4-2. Ja, precis. Bra, tack. 4-2. Och Höreda, Norrhult 2-0. Kolla på tabellen. Och här är det inte så många länslag. Nej. Rottne saknade jättemycket spelare enligt rapporterna sist mot Vaggeryd. Lite avstängning och väldigt mycket skada har de. Så att, ja, sen kanske de inte hade haft någon chans ändå mot dem, för de leder ju sen. Så att, och Braås ligger på kvarplats och Norr ligger sist. Så att, Det var ingen munter historia från länslagen den serien. Nej. Så jag tycker vi byter direkt. Ja, det blir lite glädjande. Ja, exakt. Här har vi det. Hillestorp, Strömsriksbruk 4-2. Skeppshult, Hinneryd 1-4. Och Omen, det här trevliga laget, slår Danäs SK. Säger Danäs eller Danäs? Svårt. Chansen på Danäs med 2-6. 6-2, förlåt. Tennissiffror där. Ska vi kolla på tabellen. Det här kompisgänget, Omen, de ligger tvåa. Fått in Robert Bain också, gamla Ljungby-spelare. De värvade in under sommaren. Tycker det är mycket gamla Ljungby-spelare som går hit och dit? Ja, men det är lite sådär. Jag tror Omen är lite Ryd. Alltså, Ryd är många som har kommit tillbaka. Mm. Sådär. Omen tror jag, det är väldigt mycket. Det är David Ryd och det är Robert Berg och några till. Daniel Nilsson som har spelat i Ljungby och som har trappat ner helt enkelt. Mm. De, ja, både började komma upp i åldern för att spela högre upp då. Och sen, ja, det är lite kompisäng som sagt. Det är jättekul att det går bra för dem då. Att de är uppe och kämpar i toppen. Ja. Och sen det är det som är mest anmärkningsvärt här är ju, får man säga, nu är inget länslag, men Liljan ligger sist och plus ett. Mm. Det, och hur kan, ja. Det, de måste ha vunnit någon match jättestort eller något sånt. Att, 10 år vi går. Den är konstig. Kanske är Danäs som har det är småskillnad som har gjort det. Jag vet inte, men Omen vinner sen eller tar de en kvalplats, tror jag. Yes, och sen då den intressanta femman, Sjö 5 Södra. Konga, Furby 3-0, 0-3. Vedslöv, Hallrid 4-0. Suf, Reiban 3-0, Växjö derby där. Lietorp, IFK, Grimslöv 4-1. Videsta, Johansfors 3-1. Växjö Norra, Visslanda 5-2. Och jag tror vi börjar med att kolla på intervjuer från både Lietorp och Grimslöv efter deras match som Lietorp vann med 4-1. Då står vi med IFK Grimslövs Mattias Svahn efter en 1-4 förlust borta mot Lietorp. Vad säger du om matchen? Ja, det är jäkligt surt tycker jag. Vi är med och får 1-1 där riktigt på gång tycker jag. Och tycker vi spelar bättre efter andra halvlek bättre än någon. Sen får de en frispark tycker jag faktiskt, som de gör 2-1 på. Och sen viker vi väl ner oss helt i slutet, sen åker inte riktigt sista kvarten. Hur ser du annars på er säsong hittills?
säsongen har väl varit, vi börjar ju katastrofalt dåligt. Vi förlorar de sex första matcherna tycker jag. Sen rycker vi upp oss riktigt rejält och tror vi tar poäng i sex eller sju raka matcher sen. Så vi har väl en mittenplacering och det är väl det vi satsar på med det laget vi har ungefär. Så ja, det är bara positivt att få det från hösten här nu. Vad ska ni ändra på inför nästa match? Nej, det är att försöka bli lite lugnare i anfallsspelet tycker jag. Vi har lite tendens att stressa i anfallen lite. Försöka hålla lite i bollen med så vi får åka hela matcherna. Vi blir av med bollen rätt lätt så springa och jaga lite istället. Så det är lite lugnare med bollen tycker jag. Tack så mycket. Lycka till nästa match. Tack så mycket. Och det ska även komma röster från Liatorps sida. Ja, står vi med Liatorps lagkapten Oskar Johansson. Efter 4-1 hemma mot Grimslöv. Vad säger du om matchen? Ingen jätteinsats från oss. Vi tar 3 poäng, det är det viktigaste. Men vi kan mycket bättre allihopa. Så det är väl den analysen. Hur tycker du ni agerar i andra halvlek jämfört med första halvlek som var ganska dålig? Andra blev vi lite bättre. Vi är väl inte helt nöjda med andra heller. Men överlag så blev det lite bättre. Vi tog väck den offensiva innermittfältaren och bytte ut mot en defensiv innermittfältare istället. Så vi fick fast bollen lite bättre i anfallet då. Så det var väl en bidragande orsak till att det blev lite bättre i andra. Vad har du att säga om din egen insats? Den var väl okej. Som resten av laget, men inte mer. Vad säger du om målen ni gjorde i andra halvlek? Det var ju nästan lite världsklassmål. Det var riktigt snygga mål. Vi blixtrar till. Och det visar även att det finns mycket fotboll i laget att plocka fram. Så det var skönt och roligt. Så. Tack så mycket. Lycka till nästa match. Tack. Yes, det var intervjuerna där. Och vi ska kolla på tabellen i division 5 södra. Där SUF går som tåget, Jerry. Ja, favoriterna SUF. De har vunnit en serie nu, får jag nog säga. Det är 8 omgångar kvar, men att de skulle tappa 8, alltså att de måste ju förlora 3 matcher samtidigt som de andra. De har en oavgjord och resten vinster. Det är bara att lyfta på hatten för SUF Star. Frågan är inte om de har Dänets bästa målskillnad också. Ja, plus 50. Ja. Den är bra. Det är jättebra. Det är rätt okej. Okay. Så att det är många lag som har Växjönare plus 30. Det är också ja. Mm. 19 på dig, ja, det är det som jag varit inne på här innan också. Att det är riktigt bra att se detta division 5. Alltså, de 4 första lagen. Vad ska man säga, det är nästan synd att det bara är ett lag som går upp och ett som kvalar faktiskt. Om man tittar nu länslagsmässigt då. För de här lagarna har stått sig i betydligt högre divisioner. Sen är det ju Liatorp, lite överraskning för mig ändå. Att jag trodde de kunde vara med, kanske bland de 4, men inte att de skulle vara med så högt när vi ändå spelat så mycket. Jag tror SUF vinner. Och sen blir det stenhårt. Mm. Jag säger Reiban. Reiban tar kvalplatsen. Yes. På grund av att de har mött SUF Star 2 matcher. Mm. Norra har en match kvar eller? Mot SUF, ja. Och Liatorp också. Yes. Med det så lämnar vi serierna för detta programmet. Och vi ska fokusera lite på er gästerna här. Ska vi se. Vi ska börja lite enkelt med klassiska 5 snabba. Ni får 5 alternativ och ni svarar något av dem då. Yes. Ni vet. Börja med Tony. Pizza eller pasta? Pasta. Det är det. Öl eller vin? Öl. Ja, det är bra. Anders Svensson eller Kim Källström, mittfältet? Anders Svensson. Ja. Helt rätt. Det är bra. Midsommar eller nyårsafton? Midsommar. Och sen den obligatoriska frågan till alla fotbollsspelare, naturgräs eller konstgräs? Naturgräs. Ja. Och det finns bara ett svar där tycker jag som är rätt. Ja, jag tycker det är tydligt fruktansvärt tråkigt med den här konstgräsplanen. Ja. Men jättebra på vintern, men fotboll ska spela på gräs tycker jag. Mm. Mm. Dessa knäskador som blir, det är ju, fastnar ju. Mm. Alltså det märker ju vi. Det,
Jag tror det har gått 2 eller 3 knän i år på konstgräs i vårt lag. Så att det är korsband som varit av på båda två. Mm. Och sen det underlagsbytet hela tiden med som blir ofta på våren. Det ja. Fram och tillbaka hela tiden. Visst, det är jävligt roligt att spela vintern. Vintern och när det är dåliga planer. Ja, det är bättre överlag. Grus. Ja, och det är ju, det går ju snabbt då. Men däremot så är det ju... Det är ju inte roligt att spela på sådana här jordåker heller. Som man kunde få göra i början av säsongen. Ja. Men hellre det, faktiskt, tycker jag. Ja, jag blev lite glad när de la riktigt gräs, om man säger så. Mm. På Myresjus arena. Mm. Det tycker jag var väldigt bra. För att alla nästan som bygger arena idag, då kör de i konstgräs. Den nya Stockholmsarenan där uppe byggs i konstgräs. Och jag var uppe och kollade på den. Det blir inte samma sak. Men där spelar de bara Superettan, vet du Daniel? Ja, men då mötte de PSG i träningsmatch här, vet du. Så det var stora killar. Jippomatch heter det. Plastmatch. Och sen den är väl godkänd av UEFA, så de får spela i Europa på den, tror jag. Om det, ja, nu är kanske inte det, ja, det läge för Hammarby och Djurgården. Nej, det blir ju Division 1 norra det nästa. Ja. Hammarby tar guld 2015, så är det bara. SM-guld. Otto. Ja. Premier League eller Serie A? Premier League. Lars Lagerbäck eller Erik Hamrén? Lagerbäck. Ja, härligt. Sommar eller vinter-OS? Vinter-OS. Okej. Okay. Stockholm eller Göteborg? Göteborg. Och sen då naturgräs eller konstgräs? Naturgräs. Ja. Förvånande svar. Ja, verkligen. Och sen har vi lite frågor inskickade till programmet, vilket alltid är trevligt. Mm. Vi börjar med Tony. Det är från Ryds SK, det kommer från de egna leden här. Så vill de att du ska förklara vad en så kallad ambulanspass är för någonting. Det känns väldigt internt. Ja, det är väl... Jag tycker inte... Ambulanspass är ju när man sätter... Man passar bollen till en medspelare bara för att bli av med bollen. Och sätter den personen i en sämre sitt. Det är för mig en ambulanspass. Så att man nästan tar ihjäl sin egen spelare. Okay. Bara för att rädda sitt eget skinn. Och det finns vissa lag. Är det något lag. Du Jag är mästare på? Jag har varit, det kan, kanske är mästare på att såga folk som gör dem där. Och det har väl fått höra nu. Mm. Men jag gillar inte när man spelar bollen från sig till någon annan spelare för att rädda sitt eget skinn, utan bara sätta den i ett sämre sits. Mm. Utan ska du spela bollen så ska det vara någon nytta med det, inte bara för att göra det av med den. Så det är... Det är en ambulanspass. Mm. Otto, du kommer få en väldigt svår fråga här, tycker jag, från Dan. Varför misslyckas Älmhult varje år med att gå upp i tvåan? Ja, den är hård. Ja, jättesvår. Ja, nej, det är mitt första år nu i Älmhults seniorlag. Mm. Så jag har lite svårt att svara på den, men kanske är väl bara så. Jag har inte varit tillräckligt. Jag har inte varit redo för Division 2. Då blir det så. Mm. Sen jag tror ligga i toppen här nu ett tag till och kanske lyckas med den satsningen här nu med Stefan som vi håller på med. Så man ska inte bara kunna gå upp till Division 2, man ska kunna etablera sig också sen. Så det, jag vet inte, något bättre svar har jag svårt att Men ni har ju en stomme där som har spelat väldigt länge. Adi Tokic, Kalle Johansson, Dennis Johansson, nu var han visserligen ute på ett äventyr i Vetlanda. Men då Niklas Jansson, André Lassen. Enes tillbaka. Mm. Jag tycker personligen att nästa år måste Älmhult upp. Ja, men jag tror med det spelar ju lite annorlunda nu med Stefan här. Vad är det som skiljer han då mot Simon? Ja, alltså nu, jag hade ju inte Simon jättemycket. Nej. Men det jag hade, alltså Stefan har ju ett helt annat lugn. Eller så, Simon han kan ju tagga upp en spelare så hårt så det... Men Stefan, han med det här lugnet, han ger de rätta direktiven ofta och han stressar inte upp sig eller i svåra situationer. Och sen är han ju, det var han själv när han spelade, en passningsspelare. Allt ska hållas på marken och det tror vi kommer vinna mycket på inför nästa år också. Och fortsätta med det här, utveckla passningsspelet och rörligheten och det här. Så. Behöver han i Tony nästa år då? Ja, det kanske är läge för det. På bara. Vi fick in en fråga om Stefan Persson så vi kan... Ta nu då, när han ändå är uppe på tal här. Och vad du tycker om Stefan Persson som tränare? Mm. Fråga, det är en anonym avsändare. Så, det är kanske Stefan. Det är kanske Stefan. Undra. Ja, exakt. Ja. Utvärdering av vår säsong. Ja, precis. Nej, men jag tycker jag har upplevt nästan bara positivt med han.
som sagt, som jag sa innan, det är det här lugnet. Alla, även den första startspelaren till den som kanske är längst ifrån startelvan, får lika mycket uppmärksamhet och han har jättebra kontakt med varenda spelare och så vidare. Och så jobbar han ju på ett sätt som är väldigt bra med mycket teknik och vi har boll i nästan alla övningar. Ja, han vill utveckla spelet på ett sätt och inte försöka med de här långbollarna hela tiden. Nej, jag tycker väldigt gott om honom. Härligt. Tony, fråga nummer två till dig blir vad du tycker om din lagkamrat Erik Svenssons frisyr. Undrar återigen någon från Ryds SK som skickat in här. Nicke och Micke, låter som jaha, nej det är väl skomakarens barn som man kallar det för. Hans mor är frisör och han har nog inte klippt sig de närmaste 4 åren. Så man skulle kunna tro att han bor i en skokartong. Men jag har varit på nu ett par till träningar. Får vi se om han klipper sig snart. Mm. Okay. Ingen bra reklam för mamma där alltså. Nej, verkligen inte. Nej. Hoppas ingen kund kollar på det. vi frågar dig Otto. Signaturen Pirat undrar varför du aldrig gör mål. Är det så att du aldrig gör mål? Ja, jag har anat att detta är Niklas Jansson då. Så det är väl han som slår för dåliga pass till mig. Ja, antagligen är det så. Mm. Ja. Nej, men nej, jag har inte gjort så många mål i år. Nej. Står på 0 tror jag. Så nej, jag vet inte vad det beror på, men ja. Har du varit nära? Ja, inte särskilt. Jag har varit uppe på en del hörnor och stångas lite, men det är inget med resultat precis. Utan... Är skadan? Ja, jo, men självklart är det ju det också. Menar det. Så det blir ju inte så många mål nu i alla fall. Så. Ja, okej. Tony har en lite konstig fråga här. Varför slåss du så mycket på planen? Jag vet inte vem som har frågat det. Jag har ju 5 gula kort i år och det är ju inte något jag skulle haft. Okay. Så är det ju. Är det filmning då? Eller? Nej, det är ju inte mitt fel. Nej. Någon av dem. Så att, nej, jag vet inte. Jag har någon tendens till att folk ska på mig och sparka på mig av någon anledning. Tycker du dem eller? Jag tror inte det. Det kanske är något gammalt groll de håller på med. Nej, jag vet inte. Nej, men lite hetsig spelstil har jag väl. Men slåss på planen är jag definitivt inte. Nej. Det är väl mer... Det var en fråga som saknar grund då, helt enkelt. Ja, jag tycker det. Fråga till Otto då. Thomas undrar hur samarbetet till försvaret har fungerat i år i Älmhult. Innan du blev skadad då. Ja. Det är det enda du kan svara på. Innan vin börjar borta kan man säga. Ja, precis. Ja, jo, den vill man kanske inte ha med i det. Nej, men jag tycker... Ja, alltså... Det är jättesvårt att svara på, men... vi har väldigt skön känsla i försvarsspelet. Alltså, i alla fall i försvaret, i försvarslinjen. Och sen har vi hårt jobbande spelare hemåt med. Så jag tycker ändå det har varit rätt så bra känsla i det. Det känns som att det målskyttet kanske inte så mycket har kommit igång i år. Det är du till höger och sen är det Adi och Benjamin mest, eller? Ja, det har varit när jag har spelat i alla fall, ja. Så har det varit jag och sen då Benjamin. Och så Adi och Niklas Johansson. Just det. Så det har varit alla matcher jag spelat förutom en. Då var Jonathan i mittförsvaret ställt för Benjamin. Ja, just det. Han har inte spelat så mycket år, Jonathan, va? Ja, nu har han spelat rätt så mycket. Ja. Han spelade ju sen Råbotta där innan uppehållet. Han har spelat alla matcher. Ja. Så det är väl 3 då, eller 4. 4 är det. Sista frågan för idag till Tony. Jan undrar varför du inte spelar i en högre division. Jag är nog inte bättre än så här. Alltså? Jag tror det är nog så. Det är min nivå när det är lagom. Men du hade kunnat spela högre upp? Jag hade inte orkat träna. Det finns varken tid eller... Ryd har varit väldigt tacksamma på det viset. För vi har varit rätt klara med det. När jag bodde i Malmö när jag började spela så då kunde jag inte träna. Fick träna själv. Förra året så flyttade jag upp till Växjö och det... Ja, då var det liksom också på de här grunderna. Jag tränar så mycket jag kan. Och det är i snitt max en dag i veckan i princip. Det är en bit att köra. Mitt arbete, jag jobbar mycket kvällar och... Det finns absolut inte tid till något mer och nu spelar man för att man ska ha roligt. Det finns liksom inte några andra tankar. Och
kan man säga så här, det är lika roligt att vinna femman som att vinna trean som jag både vunnit dem. Och det är liksom bara man har kul tillsammans och kompisgänget. Märker man av, alltså du säger en dag i veckan tränar du? Alltså märker du av mycket när du spelar? Alltså, blir du tröttare? Ja, jag önskar jag skulle kunna tränat mer. Ja. Man märker det. Missar du fyra bra lägen så är det ju på grund av att jag inte tränar. Så enkelt är det. Man ska ju sätta. Alltså touchen sitter ju inte riktigt där och orken finns kanske inte riktigt där. Men sen får man vara så ärlig mot sig själv att jag blir både äldre och har inte riktigt tid att träna. Jag blir äldre behöver ju träna mer egentligen. Så. Men det är ju självklart att man tappar kondis och så här, flåset när man inte tränar. Men hur mycket känner du att du har tappat liksom touchen och precisionen och så här tekniska grejer? Jag tycker när nästan, du inte bollen lika mycket liksom. Jag tycker nästan det är mer. Alltså, kondisen. Där vet man att man är totalt färdelös. Alltså det, men du har alltid en bild i bakhuvudet när du kommer fri hur du ska sätta den eller när du har bollen hur du ska skjuta. Men när du inte tränar så blir det inte riktigt så. Mm. Så det är väl lite... Ja, jag får helt enkelt träna mer. Kanske det blir några mål till då. Ja, det hoppas vi på. Och med de orden så har inte jag något mer här. I manus, har du något du vill ta upp? Nej. Det är bra för idag. Nöjd och belåten. Mm. Tack så mycket gästerna för att ni kom hit, Tony Ringberg och Otto Björnsson. Tack, tack. Och tack Jerry. Tack. Och så vill vi hälsa att ni ska ladda ner vår nya app. Lokalbollen heter den och där kan ni följa alla resultatet direkt i mobilen. Följ oss på Twitter och Facebook. Ja. Och... Ja, men det vet de om redan. Ja, det. Men den här appen finns både i App Store och i Android. Så det är bara att köra. Och såklart, hör gärna av er om det skulle vara någonting ni undrar över eller vill säga till oss på info@lokalfotbollen.com. Så syns vi nästa vecka igen. Tack så mycket. Hej då.